Hibs. Du kan ta det här hur du vill, men om du snor min åsna så kommer jag spränga upp hela ditt hus. Jag har hotat om igen, så det är lugnt. Fast jag sa att de tjallar om arenan. Men kan vi lösa det här på något fredligt sätt? Alltså, du har ju tradat upp till en coolare åsna nu. Enligt ditt tycke. Jag tycker att Kanta är coolast i världen. Men kan jag köpa henne eller någonting? Köpa min åsna som jag har haft med mig sedan dag ett. Okej, okay, hibs, kom här. Vi skiter i Kanta. Det är inte värt att få ett hus upp med. Jag har precis byggt upp våra farmer och jag fann inte återbygga dem. Hibs, vi kan göra så här. Jag kan brida upp en åsna till dig så att du kan få köpa. Hibs, jag hade gett en gratis ifall du inte hade gett mig typ huvudvärk det senaste timmen. Så. Hibs, men du kan hibs få köpa. Lyssna på honom. Kom nu. Lyssna inte på honom. Han försöker lura dig. Jag... Hej då. Ja, men lite köpa det, okej. Nej. Alltså, vad har hänt i landet? De har försökt snott min åsna i typ. Jag vet inte hur länge. Ja, kaos. Sprängbil. Du har väl sett arenan? Nej. Ja, jag vill ha en. Men jag har inga morötter på mig just nu. Du får visa arenan. Ja, du bara häng med. Ja. Ja, just det. Du har inte sett. Är det där? Jag har sett baren, alltså. Du ska få se baren. Du var inte där på öppningen heller. Nej. Är det där ni ska ha slagsmål sen? Vad är slagsmål? Vad är det för slagsmål? Ingenting. Vad är det för slagsmål? Jag snackar med barslagsmål. Jag ska visa en baren. Vi har råkat redan haft den. Om det ska vara slagsmål så kan inte ni bestämma. Ja, du vet, det är klart att jag och Sprain vann. Vi ska visa kraft om baren, för han var inte där på öppningen. Vi ska inte ha någon slagsmål. Nej, men här är baren liksom. Man kan komma hit och köpa stekar eller drickor liksom. Nice. Sen för close medlemmar. Lämna din karta här. Vart kommer du? Lokala GPS. Ja. Du kommer få den vid gången, inga problem. Okej. Okay. Du är säker att varje kommer, men han får inte komma in. Jag går inte. Ja, men vilken röp det finns sina till. Det här får du inte säga till någon, by the way. Okej. Okay. Men det här visar att du har fuse liksom. Ja. Men du får the inte säga någonting till din chef, okej? Okay? Nej, vänta. Det här är ju Highly League. Ja, just det. Nu vet jag vem som är min chef. Jag har helt enkelt glömt bort. Det... Aj, men det här är ännu. Har ni kört här någon gång då? Ja, vi har haft fyra fights idag bara. Ja, det är det. Det var en fight om hjärtat, eller handen om... Vadå? Ja, Jumbotronsen funkar inte då, de här stora stjärnorna. Ja, men det där är bara för att hålla upp ljuset här uppe i mitten, så det är ljus liksom. Du har inte ens en? Nej. Eller jo, jag kan installera det tror jag. Ja, det, oh, jävlar, det kan jag fixa. Awesome. Ja, jag kan fixa det till senare. Ja, truth. Men du säger inte om du har ställt till någon kraft då. Nej. Men vill du boxas med någon så ser du mig, så kommer vi ner, eller så öppnar vi upp här och sätta saker på fair and square liksom. Ja. Yeah. Sen när man sticker ut härifrån. Hittar du en karta i Baron här. Okej, okay, det är tre stycken här, men jag antar att det bara är så. Och så är vi ute i bildmarken. Nice. Jag såg att du har byggt lite på din blacks. Ja. Jag har till och med byggt ett stall där nu också, till min häst. Har du? Ja. Hej, vi går och kollar. Ja, visst. Det såg astufft ut när jag var där precis. Ja. Okej, det måste jag se. Jag tycker lite synd om min häst dock, för han behöver sitta och lyssna på massa kor som skriker hela tiden. Ja, det är en kofarm nu. Ja. Du hibs. Kan kolla på det här också, det här. Oh shit. Nej, det här är inte lagligt med fem öre. Så jag tänker så här. Berätta. Vi tar bort de här två trapporna. Och så smälter sten och så får vi bygga någon sån här redstone dörr typ som bara kan, vi kan öppna så att det är helt hemligt. Nej, men vi måste ju hålla det hemligt. Det här är ju inte så lagligt kanske.
Eller jag menar fint väder, ifall det är någon som är i närheten och hör. Kom, kom, kom. Oh. Death trap, death trap. Ja, okej. Okay. Ja, men då vet vi att de kommer göra en hemlig dörr. Det är en redstone dörr där nere med fistens. Ja, okej. Okay. Ja, vet jag, vet man vad man ska leta, liksom. Ja. Jag hatar din väg här. Det var väl du som gjorde det. Fatta vad fett om du hade en mjol här inne, alltså. Jävlar. Fan, når den ens vattnet och maten där ute? Den får sträcka på sig det. Vad lång jävla tunga. Oh, ska jag stå? Är det här en uteservering? Jag hade tänkt att sälja typ enchantade tools och vapen och lite sådana grejer. Oj, jävlar, det är nice. Ja. Yeah. Så, nice. Så här ska alla saker jag säljer hänga uppe och sen så betalar man det. Ja, vad nice ställe alltså. Har du dekorerat huset med då? Ja, faktiskt. Alla de här knapparna är redstone-dörren. Oh. Om vi går in här. Nu ser med en liten grindstone bredvid sängen liksom. Ja, man precis. Om man blir sugen på att jobba lite. Här har du jobbat hårt. Här finns mycket. Jävlar! Det här var huset egentligen. What? Holy heck! Vattenfall inomhus, dude! Ja. Yeah. Jävlar! Här var du har jobbat. Damn! Fan, jag tror kraften. Det myser så sällan i byn alltså. Ett hus! Ett hus? What? Ett hus? What? Wow! Jäklar! Ey, det är fan en kopia av hans hus ju! Holy shit! Jävlar, vem har byggt det här? Va? Igen? Ett till hus! Va? Nej. Oh ja, yeah, wow! What the fan? Jäklar! Och kraften, nu är jag också här på besök! Yeah. Jävlar. What the heck? Fan, hur många syns det här alltså? What? Jäklar vad hus det har, kraft. Ja. Du är så jävla snabb till dem hela tiden också. Ja. Alltså jag har lyckats i att bygga så det. Jävlar. Det är lite enormt alltså. Den här snubben är fan bra alltså. Ja. Jävlar, vad säljer han? Oh, jävlar! Kraftan kommer ju billigare vändning än vad jag har. Ja, just det. Jag såg den förut. Den är sjuk. Ja. Sjuk. What the fuck? Sjuk. Som en norrlänning. Alltså. Eller till norrlänning. Alltså. Norrland. Norrland hade sagt sjukt. Var tar du toaletten då? På gymmet. Du får göra det här i så fall. Fan. Klyttar du ner här bara? Oh. Drick inte vatten. Nej, jag vågar faktiskt inte nudda det alltså. Vad har du gjort med vatten och vad missade? Jag frågade vad han har till toaletten, han sa att han gör sin business här. Nej, what the? Nej, vänta, jag får låna det här kissvattnet alltså. Här, du kan få en annan kissvatten. Okay. Vad gör den här knappen? Klickar man där så får man 3 lapis lazuli här. Nej. What? What the? Va? Vad kommer han? Jäklar! Det är här nerifrån. Så är det 3 dispensers. What the? Det var ju för magi. Det här är ju unlimited lamp. Backa. Jag vill också. Backa. Vänta. Det är fan unlimited lappis. Har du en lappiskruv här nere eller? Holy shit. Det är inte riktigt annorlunda. Han har en jävla generator alltså. Det är jag får nice. Asmycket lappis alltså. Okej. Hallå, du tar ju alltid. Okej, hallå. Kan du dela med dig lite? Nej, kraften, du kan få det här. Men jag kommer komma tillbaka och ta massa här. Nej. Vad fan är det? Jäkla lappis. Det är inte det. Du får lära mig Max och Lensson där alltså. Ja. Jag får gärna hemlig. Känner jag. Kan ni alla sluta fort på en jäkla orm alltså? Det var inte med mening. Här, sprayn. Det är bara råkar. Ja. Då stilla. Det är svårt, det där vattnet kommer ifrån. Åh! Dude! Nej, du förstörde alla de här. Åh, nej. Det fixar då. Ja. Det var läckigt kissvatten överallt. Nej! Det sjunker i trägolvet alltså. Oj, fan, nej. Det stod fan i kissvatten ett tag där. Här, ja, men du också, du hoppar ju fan i det. Nej, vad fan du!
Hjälpt! Nu måste jag byta golv också. Nej, jag är kvar med totem, du. Ja, vi är team. Ja, men du dör ju hela tiden, team. Det är med waste att du har. Ja, det är fan sant. Fan är det här? Hål i golvet med massa Ja, det är det här produktion. Det är en till så här. Visst, är det där knappen? Nej. Kolla bara. Oj. Boing. Och så står stilla. Åh, nej. Ska vi kolla ifall de har snott mina åsnor än eller? Det har de säkert gjort. Är det någon som ska dö? Jävlar. Hur vet du att det är samma? Ja, jag känner till dem alltså. Jag känner. Fan, min har inte växt upp än alltså, han är... Ja, han är slow grower. Ja, men... Då betyder det att han kommer bli extra stark alltså. Ja, exakt, han kommer bli extra stark för han växer extra länge. Ja, exakt. Fan, nice. Eller så kanske det är en dvärg, vem vet. Ja. Fan, hur stort gym ska de bygga alltså? What? Fan, det är stor en polisstation. Oh my god! Det där är ett höghus alltså. Holy shit! Ja, men tredje våningen ska typ vara för helikopter. Och taket ska vara för drönare. Fan, det är en helikopter! Ja, men inomhushelikopter. Jag har aldrig sett en helikopter. Ja, men jag vet ju... Oj. Boo! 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 Va? Boo! Jäklar! Ja. Marcus, vill du se mig inviga toaletten? Ja, gärna. Ja, för jag tänkte men... att jag verkligen behövde... Vänta, gangers. Va? Jag ser att det var en lund där från. Gangers, assemble! Nej, jag ska inviga toaletten. Jag är ju på min gräs. Det här var modigt. Vi går och kollar fängelset, hon håller ju på att bygga det. Oh, ah, det här vi ska... Va? Nej, det var... Håller de på att bygga fängelse? Ja, jag vill se det. Oh, är den här? Hello. Kolla. Hello, kolla. Är det här när man får bidrag? Bidrag? Nej. Jag sa ju att du fick en stor cell alltså. Ja, men vad där kan man skicka en ansökning på? Ja, till mig. Har vi solstolarna hos... Jag tror det fanns lite ställe. Emily, jag ska skaffa ett kommunhus. Ska ni ha så här att det är öppet att man kan så gå in och så här, snacka med andra fångar och så att det är en simbassäng här i mitten och grejer? Simbassäng? Nej, det är inte riktigt där vi har tänkt. Det hade varit att åt simbassängen. Hur lyxigt ska du ha det? Eller du... Ja, men det var ju det jag röstade på Emily för att det skulle vara liksom lyxigt fängelset. Okay. Ja. Ja, såklart. Men det kommer att köpa den. Ja, men så länge fängelset är nice liksom och det är så här nice och, så, och nice typ. Så, så nice. Länge det är nice och nice och nice då är det lika nice. Bra att råna en bank för att det är nice att sitta i fängelse. Nej, vad jag hör? Då får vi pengar och en semesterresa. Du, by the way, alla som är muskelknutta kommer kunna köpa en sån här till slut. Oh, jäklar. Det är ju för sig. Vad fan är det tillbaka? Man kan aldrig göra det i kallt. Det är bara aldrig tillbaka. Det är ett gymkort till en riktig VIP. Och man måste vara VIP för att köpa gymkortet. Så att det är ingen annan som kommer kunna. Nej, du är bara inte en VIP. Det är bara julsomte. Jo, men kolla. Jag kan visa att jag är det. Vänta. För jag har faktiskt sett Marcus har tillåtelse slash borgmästaren kort. Ja, men det är ju inte borgmästaren som har skrivit det. Jag tycker inte att du ska vara så ena på katten borgmästaren. Ja, han rånade faktiskt bara ditt hus förut. Mm, ja, precis. Va? Jag rånade ett hus. Hjälp! Skyll dig själv. Dränk han! Tack. Vad gör alla här under? Jag vet inte. Alla vill vara i fängelse. Är du också utan tröjan? Ja, men jag ska visa hur biff jag är. Du är väl fan inte en biff. Vad fan, du har kravbjörn alltså. Ja, exakt. Teddy björn, Matte. Nej. Ja, det är bjuren i den kroppen.
No. Jag sprayade simmare precis i kraftans piss. Vad fan? Va? Jag har en hink här och kraftans piss. Varför skulle ni säga det? Ja, alltså. Ja, du kanske ville veta. Va? Kul att veta. Varför sätter du aldrig på dina byxor? Jag skulle lika bort att jag också är byxan. Skulle du spela hela dagen och så? Det blev naturligt att jag har byxorna av. Det är så fett tufft med byxor och sådana masker hela året på oss. De mess with me, man. Varför alla kläder på oss typ världen som behöver ut? Matte. Ja. Vill du få en, vill du göra en gamble? Nej. 50-50. Det är en kul gamble. Det är 50-50. Jag hatar dina 50-50. Här. Jag har en hink här. Antingen så kommer du få duscha i vanligt vatten eller kraftans piss. Jag kommer inte liksom 50 och duscha i kraftans piss. Det är en gamble. Det är 50-50. Nej, jag... Det är inte 50-50. Jag tror inte det är 50-50, men jag ska vara ärlig. Jag tror inte det. Jag tror inte på dig. Okej. Okay. Kraftad du. Vad har du en sån hink med? Jag frågade ju hur han fick tag på det. Från hans toa. Jag snodde hans toa vatten. Okej, det där är tillräckligt mycket med socialisering för nu. Ja, det använder jag inte igen. Ursäkta. Ursäkta. Ska jag döma dig för att låta någon annan duscha någon annans piss? Det är fan två års fängelse på det här kanten. Kom hit nu. Kom hit. Du kan... Den här staden alltså. Ja, den är konstig. Korrupt det alltså. Mm. Så vänta, när kan man boka en fängelsehåla? Alltså. Vänta, kan man boka? Kan man boka en fängelsehåla? Nej. Ja. Alltså vad tusan. Jag borde också ha att man... Jag borde också ta en ringsignal när någon går på toaletten. Bara kring ding. Så alla får reda på det och går dit. Ja. Men är det lite modernt? Det är det som är det bästa. Det är originellt kan man väl säga. Alltså jag vet inte, det här kan både vara en cool och en väldigt fel idé. Att man kan sitta och... Bara fel idé, det har aldrig varit... Ingen av någonsin klarat varit tidigare. Så. Bara just att man kan sitta och kolla på när någon gör sina business. Gör sina business. Exakt. Alltså det här är värsta bra business-stället ju. Ja. Fast vad har jag förväntat mig? Kanto har ju redan mitt... business i en hink, ja. Så vad hände det på mig? Vad kastar de piss på dig? Jag vet inte. Varför har du ingen tröja på dig? För jag skulle visa att jag också är biff. Ja, men han vill ha ett gymkort, men han kommer inte kunna få det för att han är en teddybjörn. Jag vill kunna kissa bara på gymmet. Ja, men du kan kissa ändå. Ja, men då så, okej, då sätter jag på min tröja nu. 32 järn. Det är mycket järn. Jag har byggt ett litet stall. Mm. Jag kan ge tillbaka det jag inte använder. Det är väldigt simpelt. Det är inte något jättestort, men... Sluta nu. Det... Jag tycker dock synd om hästen som behöver lyssna på alla kossor, men... Åh nej, har du byggt kossorna? Ja, typ. Jag tycker också synd om hästen. Åh. Parkour. Ja, okej. Åh nej! Vänta. Jag tar... Du tog skottet. Det här är den. Oh. Den måste nog förlänga sin hals lite om den ska dricka och äta dock, men... Det är en aning lite grann. Vad är det för planer du har i det här berget, Sandra? Jag och Matte ska vara lite snälla. Kan jag få skiftiga in dem där? Så tack. Ja, kom. Ja. Jag vet inte, vi kan gå ut här. Okej. Hugga sig bara rakt igen.
Ja, här inne ska jag och Matte bygga en AI. Nej, det ska vi inte göra. Vi ska bygga en village här inne. Ah, okej. Så vi ska täppa för det här med jord och så ska vi bygga lite hus som ligger så här på kanterna och ja. Oh, nice. Så ska det liksom bli vår trading hall typ. För vi ska bygga upp en affär här i hörnet. Ja. Som går ut så ska det vara så här öppet med glasbakgrund och så ska man kunna se in och så ska vi bygga en fin village här inne. Ah, coolt. Så det är ett work in progress på det, men... Titta, jag hörde någons röst. Jag tror att det kan vara Lind. Ja. Lind? Ja, oh, no. Vi fick dissen. Oh. Jag måste ha lite smooth stone för att täppa igen skador. Jag måste ha en vattenhink som jag tror ligger här i. Perfekt. Ja, vänta, jag gissar på att någon vill med någonting. Ja. Kantor! Nej, de gick in i mitt hus. Kantor! Hur långt ska de in? Kantor! Vad ska ni? Kantor! Ett till hus! Åh nej. Inte det här igen. Oh ja! Ja, det är ju fan lika stort. Kraftan! Ja. Asviktigt, jag behöver 5 diamanter. Varför det? Det är asviktigt, det är jätteviktigt. Åh nej, det är liv och död. Det känns som att båda våra liv depends on it. Åh nej, det känns som att jag blir rånad just nu, men okej. Nej, men vi är kompisar, vi är ju teams, vi teamar. Tack så mycket. Du fan, nu kan du leva, Kanto. Va? Ja, du behöver också. Nej, jag behöver inte. Nej, du behöver kraften. Behöver jag? Varför behöver jag? Ja, och så hänger du med mig. Jaha, okej. Alltså, det är verkligen liv och död, alltså. Ja. Vi kommer inte överleva utav det nu. Har du på dig? Ja, jag har 5 diamanter. Okej, kom fort. Måste skynda. Let's go, let's go, let's go. Skynda. Spring! Spring!